Farah Abadis chock, tufft att plötsligt bli ensam med ett barn. Farah Abadi är uppväxt med tre systrar och en hel drös barndomsvänner. Nu är hon själv mamma till två barn. Ingen hade förberett mig på den där ensamheten, säger hon till Året runt. Farah Abadi, 36, är en välkänd tv- och radioprofil som alltid har något på gång. Hon har tidigare varit programledare för Melodifestivalen och Kulturmagasinet Sverige, och nu är hon aktuell med SVT-programmen På riktigt. Och Drömlandet. Farah Abadis familjeliv, därför raderade hon alla bilder på sambon. När Farah inte syns i tv-rutan umgås hon mycket med sin familj bestående av sambo Johan och barnen Zacharias och Juni. Johan arbetar som polis, och Farah har därför valt att hålla honom anonym på sociala medier. Förra året raderade hon alla bilder på honom i på sina konton. Det riktiga livet är det man lever varje dag, där man äter frukost, där man äter lunch, där man leker, bråkar, skojar, åker på semester och är hemma, med sina vänner och sin familj. Det riktiga livet är inte det som finns på sociala medier, har Farah tidigare sagt till Expressen. Farahs föräldrar kom från Libanon till Sverige som palestinska flyktingar när de var i 20-årsåldern. När familjen kom till Västervik låg Farah i sin mammas mage och föddes kort därefter. Hon växte upp i ett miljonprogramsområde, men beskriver i sin uppväxt som toppen i en intervju med Året runt. Jag bär med mig hela min bakgrund, den är en del av mig. Jag har ju släkt kvar som bor i flyktingläger i Libanon, det är säkert 20 år sedan jag hälsade på dem. Farah Abadi om chocken, ingen hade förberett mig på ensamheten. Farah berättar i intervjun om ödmjukheten hon känner för att själv ha det gott ställt. Hon har möjlighet att ge sina barn en trygghet som släkten i Libanon bara kan drömma om. Mina barn föddes däremot i frihet. Jag lever alltid med lite dåligt samvete. Min kusin bor i flyktingläger med ett barn. Hon skulle jättegärna vilja ha fler barn, men har inte råd. De har det väldigt fattigt, men det hade lika gärna kunnat vara tvärtom. Livet är ett lotteri och jag har dragit guldlotten. Det gör mig ödmjuk. Farah är uppväxt med tre systrar och en hel drös barndomsvänner, som hon fortfarande har daglig kontakt med. Hon beskriver sig själv som väldigt social, och förklarar att tiden efter att hon fött sitt första barn var den värsta i hela hennes liv. Jag tyckte det var otroligt tufft att plötsligt bli ensam med ett barn. Ingen hade förberett mig på den där ensamheten, och jag tror verkligen inte vi är gjorda för att skaffa barn, och sedan sitta med dem ensamma hemma. Barnen är något vi ska hjälpas åt att ta hand om.